Tjena allihopa, det var mycket förvirringar efter gårdagens video såg jag. Så jag kommer kunna göra en hel del av er glada igen. Och för er som har missat gårdagens video, sitt kvar lugn. Ni kommer få svara i den här videon. Och anledningen till att jag gör den här videon utan Olle är för att vi firar jul på olika ställen i landet. Jag är så sjukt pepp på att kunna berätta det här för er. Jag har varit i flera månader och jag bara, jag har velat säga det så länge. Men först och främst måste jag bara ta tag i det så här. Ni har säkert märkt att vi inte har laddat upp några klipp på Stockholm Panda på ett tag. Och det är så här, vi har haft en paus. Vi har gjort andra grejer, vi har nya projekt på gång. Olle berättar lite vad han håller på med just nu i gårdagens video. Och jag kommer berätta vad jag fokuserar på och vad mina nya projekt är. Och för att klargöra, som det inte var så tydligt i den förra videon. Det kommer upp flera klipp på den här kanalen. Bara inte lika ofta. Vi kände så här, vi behöver fortfarande en paus och vi vill bredda oss. Och nu till det här fantastiskt roliga som jag vill berätta hur länge som helst. Först måste jag bara säga, jag mår skitbra. Fan, alltså jag har träffat en ny flickvän. Jag är så jävla kär. Efter massa år, du vet, jag tror alltid tänkt så här, fan jag kommer aldrig träffa någon. La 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 la. Och så till slut träffar jag Emma. Hon är helt underbar. Och det bästa med Emma är, det är att hon är en YouTuber som jag. Så nice. Och ifall ni vill veta mer hur vi träffades och allt sånt där så har vi gjort en video och en sån här boyfriend-girlfriend-tag. Blup! Efter jag gjorde min Draw My Life-video så blev jag så sjukt inspirerad och jag vill göra mer såna personliga videos. Jag fick så sjukt mycket kärlek av er. Alltså, det var så fint. Tack, måste jag bara säga. Jag känner riktigt så här, det passar inte riktigt in att göra de personliga videosna på Stockholm Panda. Så därför har jag skapat en vloggkanal tillsammans med min flickvän, eftersom vi bor tillsammans. Så kommer ni få följa allt från vår vardag, till resor, till ja, event, challenges. Jag vill uppleva hela världen med er. Just nu finns det en massa klipp uppe på den här kanalen, så jag tycker ni ska gå in och kolla på den. Prenumerera och bara, fan, ge mig en chans verkligen hoppas jag. För att ni har stöttat mig på den här kanalen, jag hoppas verkligen att ni vill lära känna mig. För den jag är på den här kanalen. Och jag kommer inte tacka för den här tiden. För det här är inget hejdå. Vi kommer fortsätta lägga upp klipp på den här kanalen. Efter den här pausen är över. Och under tiden så kommer jag fortsätta utvecklas. Och göra galna grejer på min personliga kanal. Och jag hoppas verkligen att ni vill följa mitt liv där. Så glöm inte att följa mina kanaler. Nere i beskrivningen. Olles kanaler. Prenumerera. Så får ni ha ett sjukt jävla bra nyår och så syns vi snart igen allihopa. Puss!